Hej och hjärtligt välkomna till en ny video. I den här videon tänkte jag prata om någonting som jag hatar väldigt mycket. Det blir en ganska seriös video här. Det är mobbare. Den här videon är till dig som mobbar. Till dig som är så jävla dum i huvudet. Att du går på oskyldiga människor. Säger fula saker. Slänger iväg äckliga jävla kommentarer. Och jag skiter i om jag svär mycket nu och sånt där. Och jag hatar mobbare. Jag hatar folk som liksom skriver elaka kommentarer om människor. Hur de ser ut. Fan vad smal det är. Fan vad tjock det är. Fan vad äcklig det är. Lägg av. Kan ni bara lägga ner. Jag har aldrig blivit mobbad själv och jag har aldrig mobbat någon. Men jag har fått höra mycket kommentarer såhär, bara vad tjock du är och sånt där. Och det är liksom, en kommentar hit och dit, det får väl alla höra någon gång liksom. Folk som mobbar andra och bara trycker ner folk och sånt där, det är så jävla äckligt beteende. Folk som skriver kommentarer på andras videos och liksom bara håller på och hånar den och skriver fula saker. Liksom, alltså det räcker, är ni dumma i huvudet? Så svaret på den frågan är ja, ni är äckligt jävla dumma i huvudet. Folk som håller på och mobbar och fryser ut någon liksom, vad är det för jävla stil? Och när man går i skolan till exempel så säger alltid läraren att folk som mobbar, de mår dåligt, de har jobbat hemma, det skiter jag fullständigt i. De är dumma i huvudet. De borde få stryk. Stenhårt alltså. De borde få så jävla mycket stryk som man skriker om det. Mobba dig så jävla. Alltså jag kan inte ens sätta ord på det. Och jag hatar när folk säger att de har jobbigt hemma och bla bla bla. Vad är det för jävla bortförklaring? Okej, om de har jobbigt hemma, det är jättesynd för dem. Men det är ju de fan inte rätten till att gå till skolan eller gå till arbetsplatser och bara hålla på och giddra med folk och säga fula saker och trycka ner en ensam person, en oskyldig människa. Jag fattar. Till exempel om någon har varit dum mot mig och jag säger någonting tillbaka, något elakt tillbaka, så det är en helt annan grej. Men liksom om jag skulle börja hålla på med någon som jag inte känner knappt, bara för jag tycker den här personen klär sig lite konstigt till exempel, bara gå fram och bara, fan vad fula kläder då, fan vad är det för en jävla, vad, bara håller på att trycka ner den personen och säga elaka saker gång på gång varje dag eller liksom flera gånger i veckan sådär. Alltså jag fattar inte folk, hur fan kan ni leva med er själva när ni är så jävla dumma i huvudet och beter er så jävla äckligt mot folk. Och sorry om jag svär jättemycket, men liksom det här ämnet, jag blir så jävla arg. Och jag själv har sagt dumma saker till folk, men jag säger aldrig någonting till någon oskyldig. Är det någon som gidrar med mig, någon som liksom trampar mig på tårna, som säger någonting dumt till mig, det är klart jag svarar tillbaka liksom, håll käften dumma jävel och sånt där. Men jag skulle aldrig gå på en oskyldig människa och liksom hålla på och giddra och trycka ner någon sådär. Jag skulle aldrig göra det. Och jag förstår inte folk som kan liksom, som har mage till att göra det. Jag fattar inte. Och bara jävla tjock, du är så jävla tjock. Kan man typ, till exempel om man kollar på någon på någon videos på YouTube till exempel, så är det alltid folk som skriver i kommentarerna som klagar på den personen som har gjort videon. Bara du är så jävla äcklig, du är tjock, du är jättesmal. Vad fan har du på dig? Lär dig prata, dumma jävel, alltså sånt där. Vad fan är det för fel på er som håller på och kommenterar och säger elaka saker? Ni är så jävla dumma i huvudet. Det är helt sjukt. Ni förtjänar så jävla mycket stryk alltså. Så jag kan inte ens liksom, nej jag vet inte vad. Och jag stör mig så jävla mycket på så här människor som håller på att trycka ner andra. Och sen när man säger någonting tillbaka så bara, vad fan säger du? Men vad fan säger du själv din dumma jävla? Ska du stryk eller? Jag hatar lärare och vuxna som bara, ja men det är lite synd om mobbaren också. Det är fan inte synd någonstans. Har du jobbigt hemma? Visst, det är fan rätt åt dig egentligen om man tänker efter så som du beter dig. Det är det fan inte rätten till att påtrycka ner någon oskyldig människa sådär. Är du en mobbare eller är det någon som är dum i huvudet som kollar på den här videon just nu? Hoppas du tar åt dig en jävla massa. Hoppas du börjar gråta eller någonting, för det vill jag att du ska göra. För är det någon som kommer skriva i den här videon nu bara, men Ludde, du har sagt någonting fult någon gång till någon människa. Ja, självklart har jag det, men jag har aldrig gjort det till någon oskyldig. Är det någon som kommer och gidrar med mig, då svarar jag tillbaka, då jävlar. Jag skulle aldrig gå fram till någon och liksom bara, fan hur ser du ut? Hur fan klär du dig? Alla får klä sig hur fan de vill, vad hur man vill liksom. Så länge man inte skadar en oskyldig människa eller liksom håller på och gidra. Jag förstår inte grejen med det där. Och vad är det för grej till exempel att typ så här, fem pers går på en ensam person och liksom fryser ut den eller bara håller på och giddrar och ger en blicka, säger någon hela kommentar högt i klassrummet. Vad är det för skit? Och det är väldigt vanligt i skolor, det är väldigt vanligt på arbetsplatser att en hel grupp liksom går på en ensam person, vilket är så jävla sjukt. Och jag fattar inte den här grejen. Och jag har hört och jag har folk som är i min närhet liksom som har blivit utfrysta, som har fått såna här blickar och kommentarer. Och till de som gör sånt där, fuck off. Två fuck you fingrar får ni, ni är så jävla vidriga. Och jag har hört nu att det var typ någon sån här regel på YouTube att man inte får svära längre. Jag bröt typ just den regeln 5000 gånger, men jag skiter i det. För jag blir så jävla irriterad på sånt här. Är du en mobbare som kollar på det här så säger jag bara fuck you. Hoppas du får stryk någon gång. Om du inte får det av mig så kanske får någon annan. Nej men allvarligt, det räcker. Folk som håller på sådär, jag blir så jävla trött på sånt här. Hoppas ni gillar den här videon, jag är ganska arg. Men jag ville bara få ut det här. Jag satt här och tänkte när jag satt i mitt rum, hur många liksom som egentligen blir mobbade och sånt här. Jag kollade på lite videos och det var massor med kommentarer. Jag fick även en kommentar häromdagen nu som jag såg på en BMX-video. Bara det stod, du är för tjock, du är så jävla tjock, det är därför du inte orkar cykla. Jag cyklar varje dag, jag är ute varenda jävla dag. Och det spelar ingen roll hur jävla stor eller liten jag är, jag kommer ändå cykla och köra min grej på en BMX oavsett hur jävla stor jag är. Så fuck you som skrev den kommentaren. Och det var därför jag ville prata om det här. Bara folk som slänger iväg elaka kommentarer och mobbar och fryser ut någon till exempel, kan du bara lägga av, ni är dumma i huvudet.
att ni är fan vidriga, ni ska få stryk, era dumma jävlar. I alla fall, så det var därför jag tog upp det här, för att jag fick en elak kommentar. Jag hade fått det förut, det var första gången. Så du som skrev den kommentaren, du hade något konstigt namn, minns inte, jag tog bort den. I alla fall, men du som skrev den kommentaren på min senaste BMX-video, fan det var fuck you, din dumma jävel, du är en idiot. Och du skulle säkert inte se det där om du såg mig i verkligheten. Folk som skriver kommentarer, fuck off. Folk som mobbar, fuck off. Den här videon är till er, hoppas ni tar åt er och börjar gråta i ert jävla rum. Och sitter ensam på ert rum och gråter nu och hoppas att ni får stryk när ni vaknar imorgon. Bra, ha det bra.